Charmix-nyman och välkomna till ett nytt avsnitt av Tillbakablick. Vi ska ta idag och kolla på en video som jag gjorde för väldigt länge sedan. Tillbakablick på The Dropper 1. Ja, ni hörde rätt. Vi ska inte kolla på The Dropper. Vi ska kolla på när jag gjorde tillbakablicken av The Dropper 1. Så vi ska göra en tillbakablick på en tillbakablick på The Dropper 1. Mestadels bara för att jag tyckte det var en jävligt kul idé när Max Mix nämnde det på stream. Att du borde göra en tillbakablick på tillbakablicken. Om vi skrar ner lite grann så kan vi se att det var 6 år sedan jag gjorde den här tillbakablicken. Och det var säkert vid det laget typ 6, 7, 8 år sedan jag gjorde The Dropper. Så det här är en 6 år gammal video och ja, vi lär klaga mycket på kvaliteten vid det här laget. För att nu liksom i den här, the current era, så kan ni se att helt perfect green screen med green screenad ut bakgrund med rörlig bakgrund och color correctat ansikte och allting. I vanliga fall ser jag ut så här med den green screenen. Och nu är det ändrat till zip, det här liksom. Vilket är en jävla skillnad, och det gör att jag kan ha vilken bakgrund som helst. Och jag har haft olika bakgrunder, jag har haft Mercurius bakgrund och så vidare. Och i nummer det så har vi också en extra kamera åt det här hållet som är inställd här med pixeldisplayen. Så jag precis suttit upp faktiskt. Men ja, det ger bara lite mer proffsig vy liksom. Att ja, jag kan praktiskt att sitta och snacka och så bara, oh yeah, nu är vi här liksom. Och sen kan vi hoppa tillbaka till den här kameran och snacka. Och jag, själv så tycker jag att det har improvat kvaliteten ganska mycket. Men kolla här, Charmix Nyman och väl. Vad är det här för green screen? Hallå Marcus! Jag ser en fläkt i bakgrunden. Green screenen så här precis täpper typ mig så att jag går och klipper ut. Men det täcker inte hela vyn och det står någonting där. Vad är det som händer? Välkomna till en tillbakablicksvideo. Det är intro. Jag har gjort några stycken sån här, men jag har fortfarande inte gjort någon på The Dropper. Min mest seddaste, kan man säga så. Det börjar bra, Marcus! Seddaste video. Min mest sedda video på YouTube. Den är uppe just nu i nästan... Alltså jag har ändå, om man kollar mitt face här... Min mest sedda... Jag har ändå så här växt in i shapen nu, liksom, typ. För att jag fick alltid kommentarer på den här tiden att jag var liksom pinsmal och såna här grejer. Och sen, under de här 6 åren som har varit nu, så har jag hunnit... biffa till mig. Och sen har jag hunnit känna mig tjock. Och nu har jag börjat träna. Så förhoppningsvis märks det. Jag tycker att mitt ansikte har mer blivit fyllnat ut i alla fall. På YouTube. Vilket jag tycker ser mycket bättre ut. Och nu sitter jag och snackar om mitt utseende. Okay, den är uppe just nu i nästan 12 miljoner. 12 miljoner visningar. Då ska vi se vad den är uppe i just nu. Och jag tänker göra på telefonen. Ska vi se. Så just nu är den uppe i 12 miljoner 286 000 visningar. Så sen den här videon på 6 år har den ändå gått upp 300 000 visningar. Det är ganska sjukt. 27 000 likes och 6 000 dislikes. Och de flesta av de här dislikesen kommer faktiskt från engelska snubbar som inte förstår svenska i princip. Så kommentarerna på de här är väldigt olika, väldigt krasiga. Den här videon har mer än Sveriges befolkning. Haven't a clue what they were saying, but still found it good. Well, I have to say, I don't speak much svenska, but my lord was it entertaining listening to it and watching it in it svenska. I like watching a lot of videos in Netherlands and svenska. Makes for a good watch. Jag har fått väldigt mycket kommentarer som är liknande denna typ. Så här, roses are red, violets are blue, the title is English, why aren't you? Sjukt mycket folk som snackar engelska som undrar varför titeln är på engelska och varför videon är på svenska. Det är lite kul också här. Jag ser att jag har det här Astro-headsetet. Så jag hade inte gått över till SteelSeries. Det känns jag haft SteelSeries i 1000 år som headset. Inte nog med det. Mikrofonen gick paj på det här headsetet. Så jag kapade av mikrofonen här på sidan. Och lödade fast en 3,5 mm uttag där. Så du kunde koppla in en egen mikrofon. Vem gör det? Alltså, det är jävla konstigt. Så jag tänker dra det här once and for all. Titeln är The Dropper del 1. The Dropper heter banan. Jag kan inte döpa om den till Dropparen bara för att banan alltså, bara för att det ska vara svenska liksom. Det kan jag ju inte göra. Banan heter The Dropper. Ja, Marcus. Jag tror att den personen som skrev den där
Roses are red-grejen förmodligen bara var ett skämt. Jag tror jag tog mer illa upp över det här än vad jag hade gjort idag. Därför är det engelska. Inom parentes, MC Custom Map. Det är också en grej som Minecraft Custom Map. Vad säger man på svenska? Minecraft... annan bana. Alltså det finns inget ord för custom map. Det är ganska kul att hela den här titeln faktiskt är på engelska. Alltså literally allt. Det står liksom inte ens del 1. Det står liksom hashtag 1. Allting. Och man kan också se så här color banding här. Eller inte banding, men så här color shifting i texten och sånt. Man kan säga att det är grönt vid sidan om här och sånt. Det var för att jag spelade in på ett capture card praktiskt taget, och den komprimerar ju bara bilden hur den är. OBS gör det lite på ett annorlunda sätt, så det ser lite bättre ut att spela in med OBS, men det märkte jag senare. För ska de inte klicka in på videon, alltså? Men ja, vi ska ta och kolla på den i alla fall, så. Oh my god, så nu kollar jag från 6 år tillbaka på en video som har ett... Det är typ det första introt jag någonsin hade. Och det introt som var i den här videon var 3D-introt. Så det är liksom så här generationer av intron emellan. Jag tror det är ett mellan den här också. Tja, Max Nyman. Och välkomna till ett nytt äventyrsavsnitt eller custom maps-avsnitt. Och vi har Danne med oss här. Och vi är ute i ett hav som är helt ute. När ska jag snacka om resample? Det är redan pinsamt liksom. Skin här, gissar jag på. Nu börjar spammas i chatten här. Ja. Vart annars ska vi? Ditt spel är ju ändå... Ja, det gör allting rätt för sig. För vi spelar nu på snapshotten så att Command Blocks fungerar. Ja, just det. Var precis när Command Blocks kom. Get det ready to become mad. Det var det sista den skrev. Okej, set spawn to save. Och varför är det ro? Ja, varför är det så nu? Där var vi faller. Ja, jag tror jag har kört... Inte den här innan, för att den är ju med command blocks och grejer nu, men... Jag känner lugnt igen. Nu visst... Vänta, har jag kört den här innan jag gjorde det dropper? Hade jag kört den innan? TP. Va? Hade jag kört den här innan? Du måste... Kolla! Jag gjorde det bättre! Jag visste att jag skulle... Jag reagerade snabbare. Jag har lärt mig. Jag är mer kvick i huvudet nu än vad jag var där, liksom. Det var samma som gjort den här världen som... Känner inte du igen den också? Jo, men det här gjorde vi på ett event, va? Eller hur? Ja. Ett event? Ja. Just det. Det var inte det. Level 2, fall. Jag tror att vi låter början igen. Oh, det här är coolt. Jag tänkte precis säga att det här är coolt, men så såg jag mig själv. Det går grymt till slut. Men det är... Nu faller vi som riktiga, men... Okej, klar. Hoppa du, mamma. Va? Glass. Hoppa du, mamma. Nej, Hoppa du, mamma. Jag kommer. Jag ska snurra kameran bara för att det skulle se cool ut. För det såg bara mer geggigt ut. För det är så jävla mycket resample. När ska jag snacka om resample? Härligt. Det där gör jag i verkligheten. Hoppa ner ett jättelitet hav som är typ... Det är faktiskt lite kul. Åh, jag fick värsta resample-bilden här. I alla fall, det är lite kul för att Danne säger ju att det är det jag vill att göra i verkligheten. Och han, jag tror det var ganska kort efter detta så hoppade han fallskärm. Så han gjorde ju typ det i verkligheten. Det finns en kista här någonstans, jag lovar. Det finns en kista varje bana, varför skulle det inte finnas här? Här har vi en bil. True. Ska vi ta bilen till jobbet då? Kan man... Nej. Jag hade helt okej mikrofonen. Search. Jag hade H2an här, va? Varför frågar jag Marcus ifall jag hade H2an här? Jag literally frågar mig själv ifall jag hade H2an. Man hör tangentbord och grejer, men det är väl så gött att höra det. Typ. Ja, sten. Det är som att Ekan har varit här och typ hostat lite sten på väggarna. Ja. Danne säger så jävla konstiga grejer. Det blir så jävla kul. Han hostat sten. Så är det, när han hostar och blåser då blir sten. Hör du vagnarna när de låter nu i nya snapshotten? Jag tror de lärde det ens förut. Vad elak han skulle vara ifall kista var högst uppe liksom. Så att man, där var, är den! Ha? Den är längst uppe. Men se. Ja, där ser jag. Så jävla dåligt skämt alltså. Ja, alltså ljudet är grymt, men det känns lite... Nej! Nej, du måste hoppa den igen!
Curtain. Ingen aning vad det är ens. En gardin. Okej. Okay. Åh, fan. Ja, det här kommer jag ihåg när han säger att han ska sätta kniven i gardinen. Det kommer bli så här, vi får sätta kniven, vet du, så här. Här, en gardin och så här. Jag gillar att han sa det på exakt samma sätt också, sätta kniven. Falla ner i kniven. Tror verkligen det kommer hända. Nej, men det ska vara grymt. Ja, men det är lite som det där med att man ska sätta kniven. Nu har du kniven liksom när du är i den. Ja, det är sant. Spola inte ner dig själv. Nej, du är samma färg som hela den här. Spola inte ner dig själv. Det finns ju du matchar först det här. Jag är såhär duschmänniskan, vet du. Jag snackar om det här ofta, men... Nu kommer det, resample! Jag tycker det är lika jobbigt varenda gång. Resample i Sony Vegas. Snälla, ta bort det om ni gör videos i Sony Vegas. Jajamän. Det är en effekt som automatiskt läggs på varenda klipp ifall man använder Sony Vegas. Jag tror inte Sony Vegas gör så längre, så att det är nog lugnt. Ni som använder Sony Vegas nu, det är lugnt. Om ni inte har crackat typ 2012-versionen, för att den gör fortfarande så. Och det är så jävla jobbigt. Och jag får typ ont i ögonen av att kolla på det. Jag skäms så jävla mycket över att det är där, liksom. För att nu är mina videos så är det helt borta. Nu ska det vara så clean det kan vara. Ja, lilla Marcus. Du behöver inte skämmas över det. Literally varenda person på den tiden som använde Sony Vegas råkar ha kvar det. Och de flesta tänkte inte ens på det. Jag gillar att det enda som är vatten i denna duschen är gardinerna. Ja. Det finns inget, det är säkert gardin. Bra observation. Det är fan inte bra. Men där, vad sa han i den? Det är säkert gardin som kommer ut ur duschen. Det är säkert gardiner som kommer ut i duschen. Åh! Oh! Okej. Okay. Jag var lite slower på det. Jag har kollat dörrar och så här. Strömbrytare och allt möjligt här. Hur kan jag tycka det är skämt var roligt? Åh, vänta. Så jag fattar inte skämtet när jag spelar in det. Jag fattar det en del år senare när jag tillbaka blickade på detta. Och nu när jag tillbaka blickar på det igen så fattar jag att skämtet igen. Oh my god, alltså. Jag känner mig som en sån liten minigubbe liksom. Snart kommer så här någon stor farsa in där och bara ska borsta tänderna och raka sig här vid den här. Här kista. Okej, bra. Vem hade slängt en kista med en diamant? Den gubben som bor i det här som... Ja, alltså någonting jag har märkt är verkligen hur jag pratar typ lite så här. Det känns som jag pratar typ lite mer negativt på något sätt, att det är så här. Alltså, vem hade slängt... Alltså, typ på det sättet, mer, lite hårdare typ, I guess. Så han precis redan skulle raka sig, han måste vara inte vibbe. Ja, men det är så. Ser du? Och kolla spegeln. Grymnen ser ut. Det är exakt så jag gör alla mina loggos nu för tiden. Åh, nej, den här banan, den här kommer jag ihåg. Men jag kommer inte ihåg vad det var för kombination. Vi måste lista ut först. Den här är så jävla snygg. Okej. Okay. Jag tror det var typ... vänta. Aj, jag såg den inte ens. Den laddade inte fram. Det var jättemycket sån span. Den hade inte laddat buggar, upp. Alltså att det är grafikbuggar och sånt på det sättet. Man har typ bara tagit för givet att det var sånt då. Okej, jag vet. Ja, vad ska vi göra? Yes! Klarar du det? Ja! What? Yes, vad ett liv. Så att det är bättre att ta den under direkt istället. Var det bara slut där? Slutar det så? Ja, just det, jag gjorde ju aldrig. Jag hade ju aldrig några riktiga slut. Jag bara tonade ut det och sen började tona in det på nästa liksom. Alltså det är det som är så kul, för att förr i tiden, alltså väldigt länge sedan när jag väl började, allting var råmaterial på den tiden. För att det var ingen klippte på YouTube. Man gjorde inte det bara. Så du kunde liksom bli känd på att bara göra råmaterial på ett sätt. Vilket är kul. Och nu när jag väl har börjat med typ memberships och såna här grejer, så kan du se allting i råmaterial igen. Vilket jag tycker är en sån kul så här tillbaka dragning att så här, att folk kan nu igen se allting i råmaterial precis så det var då. Det är bara det att nu ser de också liksom när jag planerar ut shots och såna här grejer. Och när jag ska swappa över till en annan kamera eller liksom såna här saker. Det ser de också liksom när jag planerar det och såna här saker. Men det är kul att då var det bara, jag klickar bara på record och så kör det och så var det liksom inte mer. Det känns ganska weird nu att det inte ens en text liksom fortsättning för det. Det där var min mest populära video.
Av någon jävla anledning. Jag har ingen aning varför den här har blivit så sjukt populär. Den har hamnat i omlopp helt enkelt på YouTube på något sätt. Jag vet inte vad som har hänt, men det, så är det i alla fall. Så i alla fall. Om ni tyckte om den här videon får ni gärna ta tummen upp den. Om ni inte tyckte om den får ni gärna ta tummen ner den. Men förutom det så hörs vi nästa gång. Så ha det så bra och hej då. Inget outro? Inget outro? Jag trodde jag hade ett outro på den tiden. Det är lite kul faktiskt att när The Dropper väl kom ut så repostade Jeb, alltså han som håller i Minecraft just nu, repostade min video på hans Twitter typ. Och det var där den fick traction. Och sen efter det så bara hamnade den i omlopp och fick bara mer och mer visningar. Men eftersom Jeb repostade den så tänkte jag så här, då måste han ju veta vem jag är typ. Så här. Så på Dreamhack, några, kanske något, inte ens ett år senare tror jag inte. Då gick jag och tog ett kort med Jeb, för han var där på Dreamhack den gången. Och jag frågade honom om han kände igen mig och han sa nej. Så det var jättepinsamt. Och jag skäms jättemycket. För jag var värsta så här kaxig och bara, haha, Jeb vet vem jag är typ. Och så kände han inte igen mig alls. Och nu har vi träffats flera gånger på så här, Creator Summits när jag har fått liksom inbjudan att åka till Mojang och träffats där och såna grejer. I alla fall, jag tror att det var på grund av Jebs tweets som den faktiskt hamnade i omlopp. Och om ni vill se fler såna här tillbakablickar på tillbakablickar från förr så är det bara att ta och tumma upp, skriva en kommentar, kommentera vad vi ska ta och kommentera på härnäst. Och så får vi se ifall det händer. Ha det så bra och hej då!